Hallå allihopa och välkomna till lite Minecraft här på våra Let's Play. Idag är det bara Macmillan som är med. Bara jag. Och ingen jag. Ingen krimman. Ja, tänkte precis. Karven, han är upptagen. Ja. Yes. Hashtag snigelinternet som man säger. Exakt, snigelinternet. Yes. Vi kan börja med att kika på lådhuset som vi gjorde klart. Eller, ja. Vi började bygga lådhuset på Karvens kanal och sen gjorde vi klart off-cam. Jag kommer inte ihåg exakt hur långt vi kom där på Karmens kanal, men så här ser det ut för tillfället. Ja, de här gångarna hade vi, eller de här i mitten, de hade vi inte kvar då. Nej. De var inte klara. Precis. Det var så jäkla mörkt inne så vi fyllde på med lite vitt. Så att, ser ja, de här vita väggarna, de gjorde mycket. Ja, men det som har gjort det här? Ja. Ingen ordning. Sen, vi har ju inte flyttat över allting. Nej. Men det ska vi göra någon gång när vi orkar. Så jag vet inte om vi ska sätta skyltar här uppe vart, vad som är till vilket håll och så vidare och så vidare. Jaja. Ja, det är en sak i alla fall. Sen har jag fixat. Är det här vårat får? Ja, det är det säkert. Som sagt, jag fixade klart fårgrejerna här och då rymde det några få. Aha. Så nu har vi alla 16 färger här. 16? 16 stycken va? Kolla så det är ingen grind i öppen. Ja. Jag har satt sådana vita som man kan hoppa upp på så att man... Varför har du gjort dem vita för? Jag tycker om vitt. Nu ska ju matcha. Ja men, vet du hur mycket tid det här tog eller? Tror jag orkade eller? Ah. Vad fan, mer du har vi gjort då? Vi har fixat klart träffar med. Yes. Eller fixat klart, gjort om den heter det. Fina till lite sådär. Exakt. Vi går dit och kikar på det. För innan där, det var jäkla mycket kaos här uppe. Ja. Så nu gjorde jag 8 högt och sen satt jag glas där uppe så att de inte växer högre. Det ser ut som en stor häck som börjar. Ja. Som man skulle se på en herrgård eller någonting. Så vi kan ju göra det här ännu större, men jag, när jag fixade till den här, jag fick jättemycket trä av bara det som var nu. Så jag tror inte det behövs om jag ska vara helt ärlig. Nej. Sen kan vi ju om vi vill byta ut grunden och lägga mer finsten eller någonting så att det ser ännu bättre ut. Med. När man gräver här sen kör man bara då en rak linje här? Eller? Ja, precis. Och sen fyller man på varje ruta med trä. Eller med saplings. Just det. Så är det. Idag tänkte vi bygga ett litet, vad kallar man det? Spishus har vi kallat det hittills. Ja. Furnace kanske. Med en jäkla massa spisar som man bara kan mata på om man behöver smälta mycket på samma gång. Yes. Och, lite så halva automatisk med hoppers och sådär. Precis. Och det tänkte vi ha i anslutning med det här. Det här bygget ska ju rivas sen och göras om. Till ett typ sovrum med lite kister och skit. För att jag springer fortfarande och lägger mig här även fast jag har ett hus där borta. Men vi tänkte ha det till anslutning, så vi tänkte fortsätta bygga ut här liksom, så man kan gå igen. Nu är frågan, jag ska nog bygga ut det här lite till, jag ska hämta lite dirt, eller om vi har dirt i lagerhuset. Jag ska nog ta trä, för att man behövde väl en kista till hopper, tror jag. Mm-hmm. Plus att vi behöver kister för att ha någonting att droppa ner i. Exakt. Vad ska jag ha? Jag ska ha dirt. Oj. Nu sitter de här zomberna under huset och... ja, de gör det. Ska behöva gå under och klära ut alla spawns. Ja. Nej, vi har fått nog i alla fall. Ja, precis. Ska säga, vad börjar du med nu då? Vänta, nu kommer jag att tänka på en grej. Ska vi ha, vilket golv ska vi ha egentligen? Golv. Vi ska inte ha dirt golv och då kanske det är onödigt om jag fyller ut med dirt. Jag vet, fast vänta. Nej, vi gör så här så får vi se vad som är. Jag skulle vilja ha glasgolv, men jag vet inte om kister. Jo, kister kan stå på det. Glasgolv? Mm. Jag tror det bara är vatten och lava som inte kan stå på det. Alltså, Nej, sängar kan inte stå på det. Jag kommer ihåg. Det är coolt i alla fall. Det är så jävla coolt. Fjärn, vad coolt. Har vi grejer till det då? Det är nog inte värt att investera tror jag för att det kan bli lite krångligt när det inte riktigt funkar som man vill. Jaså. Yes. Nu ska vi se, då inte sådär med hur den hoppar tydligen. Du kan ju kika på det här nya de har lagt till i Minecraft. Boken, om det dyker upp något där.
just. Jag tror det, nej, det är väl järn och... Ja, men jag gjorde fel. Jag ska prova igen. Får se. Det var någonting mer sånt där. Ja, men titta, där har vi. Hur många behöver vi ha då, jag tror? Jag vet inte hur många vi ska sätta ut. Ska vi sätta ut typ 5-6 ja. Stycken kanske? Det är en hopper per spis, va? Mm. Hur många block har du på i, liksom i sidan nu? I höjd menar du? Eller på... Eller? I bredd. Tänkte om vi får in 8 stycken, tror du? Det vet jag inte. Det beror på vilken vägg vi köper. Jag har 8 stycken hoppers i alla fall, så får vi se. Mm. Vad som händer. Jag vet inte vilken vägg vi ska köra dem på. Ska vi köra den bakre väggen eller? Jag skulle säga den väggen du står på just nu. Okej. Okay. Jag tänker att man kommer ha en dörr därifrån sen. Mm, jag tänkte på fönster också. Om man, för den sidan vi sätter hoppers och spisar så kommer vi inte få plats med fönster. Jag tror inte det. Fast... Nej, jag vet inte. Vi ska se, vi måste ju ha lite kister på det också. Ja. Blå in. Det är bara 5 stycken. Sådär. Hur gör vi med taket? Taket? Jag vill inte ha platt tak alltså. Nej, men... Ja. Det så är frågan är, kommer man köra stairs med netherbricks? Ja, det går. Det är underbart. För er som inte vet så är netherbrick min favoritblock i spelet faktiskt. Ja, det är det faktiskt. Det kommer inte räcka det. Hade du med nether? Ja, jag har nether. Då får du jättegärna göra lite sånt åt mig. Stairs. Yes. Hur blir det här nu då? Nu måste jag tänka. Fan jobbigt att tänka. Jag gillar inte att sätta sådana här, det blir alltid så jävla konstigt. De vrider sig åt fel håll hela tiden, tycker jag. Kolla nu redan direkt första försöket. Alltså. Varför vrider de sig åt fel håll? Måste stå från rätt håll, bror. Ja, okej. Okay. Chilla, man. Vad händer? Jag ska göra förnöses. Så är det. Nu vet jag inte riktigt hur det kommer bli sen. Det blir mörkt nu, Macmillan. Ja, läskigt. Nu frågan ska vi ha om jag ska ha det platt på. Nej, dirt alltså, det är fint. Det är fint, fint. Ska vi ha, vad heter det? Ska jag säga? Gud, vad högt tak. Jesus. Ja, det, jag gick i samma nivå som huset. Fast man tänker inte på att det är så högt när man är i andra huset. Nej. Hur kommer den sig att vi gjorde så högt? Det vet jag inte. Jag gillar höga hus. Vad har du gjort med störelsen? Ja, 40 stairs. Ska jag köra så här runt hela eller ska vi bygga upp rakt på sidorna? Som med ditt hus. Du har ju platt där. Platt på sidorna? Mm. Jag vet inte. Alltså de sitter ju längst ut så fortsätt bara som du gör så får du välja efteråt. Ja, okej. Okay. För det går ju. För annars om man ska bygga eller? Om man ska bygga från alla håll då måste man göra det under tiden man bygger upp. Ja, jag tänker så. Mm. Vi bygger så får vi se om det blir bra. Annars ja, blir bra. Fortsätt sådär va. Så jag är ju på mitt hus, då är jag bara platta boxar, ja, precis. Det är kanske så det får bli då. Vi söver lite. Ja. Snärka. Grejen är att om man ska ha stairs runt hela, då tror jag att den måste vara helt kvadratisk. Ja, det kanske den måste. Är den rektangulär som vi har byggt just nu, då blir det konstigt. Okej. Okay. Mm. Kommer du med lite sånt där till mig? Jag kastar dem här på dig. Där har du. Hackade mig! Och så... Vem var det som kastade? Nu är frågan om jag ska försöka ge mig på det här med spisarna som var tanken från hela början. Mm, gör det du. Jag litar på dig. Jag ska 8, 1, 2, 3. En, två, tre, fyra. Kom ihåg att sätta spisarna högt upp eftersom de först ska ner i en hopper och sen så ska de ner i en låda. 11 blocks. Vad jobbigt. Vi räknar från 10 och då börjar vi där. Mer sådär. Blir det inte symmetriskt? Nej! Oj.
Det får vi, det får vi skita i. Ja, eller så fixar jag en till för den, så får vi se. Jag vill ha en egen måne som jag kan åka till. Ah, nu ska vi se, jag vet ju inte riktigt hur man gör det. Nu ska vi se, kösten ska vara i marken, va? Ja, det ska kvitta. Så länge hoppen och spisen är över, antar jag. Där var det ju vatten. Det var det. Vad trevligt. Det var inte jag berätt på. Det här kommer inte räcka, bara så att säga. Nej, det kan hända att vi får gräva lite. No, det kommer inte räcka. Har du mer på det? Stairs nu. Nej. Inga nödvändiga brixar. Typ 10 stycken alltså. Då tar vi en liten paus. Då är vi tillbaka. Nu har jag varit och hämtat lite material här, va? Till taket. Yeah. Och makaronen, han har fixat där, ser jag. Ja. Försökte i alla fall. Ska vi se. Jag ska pröva och se om det funkar, för jag är inte helt hundra än. Det borde funka. Men vi får se. Jag får försöka koka någonting. Vad ska vi se? Där. En kök. Råfisk. Råfisk. Okej, okay, det är gott. Gott med råfisk. Mm. Nej. Nej. Vad är det du säger? Att det är gott med råfisk? Jag satt den där, så får vi hoppas på att det hamnar i kästen. Yes. Ja, men titta vad vackert. Det funkar. Funkar perfekt. Det där är jättebra om man måste smälta mycket på en gång liksom. Ja. Det är bara att lägga in. Sen vet jag inte om vi är inne i rädda rummet med något mer. Ska vi lägga in någon workbench eller? Jag vet inte vad man ska ha. Alltså, skulle vara bra, tror jag. Det här blir inte bra ju. Fan. De möts ju inte här. Hur gör jag då? Kompis. Ja, då får du vara platt längst upp. Oj, det såg inte fint. Det får vara så. Det ska få vara så att det inte är fint. Alla. Ja, men här uppe. Där uppe, bror. Det får bli platt där uppe. Är det ojämnt? Ja. Kör det. Jag skulle vilja se, men jag vet inte hur jag kommer upp dit. Du får ha lite block och hoppa upp. Nu ska jag se här. Ja, ja. Tänkte säga, är det inte så på mitt hus, men det är det inte. Men här uppe, det blir plats här. Ja, det står det. Okay. Nu blir det jobbigt. Det du kan göra är att du tar slabs. Men... Eller? Ja, precis. För det är ett block i mitten. Så ta slabs och så ja, försöker du. Ja, du tänkte så. Ja, men då måste jag ner och workbencha. Kan du fixa? Eller har du något? Har du bricks så? Ja, här. Jag håller på med sidorna här. Nu är frågan, måste jag... Är det här fint? Bam, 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 da, da. Hur många slabs ska vi ha idag? Det vet inte jag. Hur bred är den? Ja. Frågar du hur bred jag är? Jag är inte så tjock faktiskt. Helt säker på det. Shit boy. Vad var det som lät? Vadå? Det som något konstigt monster. Alltså, fan vad det laggar till. Sluta lagga. Försiktig med det. Jag var så nära på att ramla ner. Alltså. Det är din vägg här som räddar livet på. Du ser. Vad är det som har hänt där egentligen? Vadå? Här från min vinkel så ser väggen jättemupp ut. Alltså. Vart har du satt den egentligen? Vadå? Har du gjort något fel, eller vad? Ja, men på andra sidan så ser det jättebra ut. Ja. Jag vet inte vad du pratar om. Men här... Du har inte satt någon stairs där, det är därför. Nu hänger jag inte med alls här vad du snackar om. Du har inte satt någon stairs på denna vägg, bror. På vilken vägg? På den du står vid. Ja, men vadå? Ska vi bara stairs i taket då? Ja, men kolla upp dit. Det är inga stairs där.
Ja, det saknas. Yes. Du... Nej. Vänta jo. Nu. Jo, vänta nu, vänta nu. Jag fyllde ju upp. Ska du ha block sen? Jag har block. Så använder du det du ska bygga med för att klättra? Jaha, jag är en rik man. Hur fan ska jag bara fylla upp här eller? Men det blir det rätt. Nej, jo, det blir rätt. Det blir ju som det är på andra sidan. Ja. Snackar du om? Jag snackar du om? Vad snackar du om? Jag är förbannad. Oj, oj, oj. Kan jag få... Så har jag... Nej, jag har inga styrskor. Jag har två stycken. Det räcker precis. Sätt ut ja. Det. Kolla också. Vad fint det blev. Ska jag sätta dem rätt också? Frågan är om vi vill vi gå ut med ett... Så att det blir som... Förstår du vad jag menar? Alltså sätta ut det så jag känner nej, inte. Typ. Va? Sätta ut det. Ja, du menar alltså på mitt hus. Du har inte gjort så som jag tänker. Hur tänker du då? Att man går ut en... Ett block med stairs. Så att det blir som en kant. Du får ge exempel. Sluta lagga. Du laggar jättemycket. Ja, jag vet inte vad som händer. Du bara flyger fram. Vi testar ju så här. Du. Testar vi med några stickna bara så att jag inte använder upp allting här. Oj. Lite torches i detta rum kanske. Det sitter dirt i taket. Ja, men det är för att jag jobbar med det. Du kan ta bort det. Hur tänkte jag nu då? Typ så här. Nej. Jag fixar dörren här. Men vad fan? Jag förbilder den inte för. Jag vet inte, vad gör du? Så här, vet du, så. Så där, förstår du? Blir det fint eller är det bara fullt? Du vill ha vindskivor? Ja, typ, ish. Ja, du. Vad tror du om det? Det kan ju fortsätta. Svårt att säga när det bara är ett block, liksom. Men det är ju skitsvårt det här att sätta dem. Jag vet inte varför. Alltså, jag hatar stairs. Ja. Skit är det. Nu får någon annan göra det. Jag orkar inte. Hej då. Sjukt många stairs att sätta upp. Tror du att det blir bra eller? Alltså det är så svårt att säga. Det är det ju. Särskilt när det är sån mörk färg så. Ja, vi kanske ska göra det. Okej, jag vet inte. Nej, nu är det nog lite för sent för att börja tänka så om. Jag tänkte att man skulle ha bytt ut just dem till ett annat block. Jag har ingen koll på vad som är just. Ligger en massa block i vattnet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vänta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det blir 6 då. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ska vi ha en dörr bara? Om det räcker. Där får dörren bli. Ska vi fixa fönster på den här också? Det ska vi göra. Men du blev jättelåg, jag vet inte vad du gjorde med din mic. Jag vet inte. Jag slutade sjunga kanske. Ja. Hur tänkte jag här? Jag tänkte jag här. Jag ville ha en liten utegård här. Kan man göra typ så här? Nej. Eller? Oj. Gud så har du sett dem. Va? Va? Du är jättelåg. Funkar väl kanske? Ja, jag vet inte. Det ser lite konstigt ut, men jag gillar idén. Det skulle vara om det sitter stairs där kanske. Jag kan prova. Vet ni vad vi gör? Vi tar ytterligare en liten paus så att ni får se hur det ser ut när det är klart. För att jag kommer, det videon springer iväg så att den inte blir allt för lång. Vi är det. Yes. God folk, damer och herrar, vi är tillbaka. Ja. Ja, nu är det typ klart tror jag. Typ. Nu, alltså det ser lite lustigt ut med tanke på att det gamla huset är kvar än. Men när vi river det så bygger vi det i samma höjd som det där huset. Yes. Och så då tror jag det blir jättebra. Då kommer det se bättre ut. Ja. Så där blev det inuti. Jag vet inte om vi ska skyffla in dem mer då, och ha här inne. Men det kommer vi nog på sen. Så jag bara, fan det vore skönt att ha det här också. Ja.
Jag har en liten tavla, vart ska vi ha den någonstans? Ska vi ha den över dörren eller ska vi sätta den här uppe? Ja, men där, jag tycker den ska vara här uppe. Här. Ja. Oj. Snyggt. Snyggt, men vad är det? Jag vet inte, det är ett finger och en jävla ninja-gubbe. Det är en liten karate-kid som slåss mot en stor ande. Ska vi testa att ta en ny eller? För den blir inte synkad, ser du? Den står i taket där. Du kan ju pröva. Annars var den sjukt snygg, men... Ja, vi får testa igen. Oh! Ja, oj. Kommer ju för långt ner. Bry på vart du sätter den också. Jag tror de här stora tavlorna... Vi skulle ha mindre. Nu då? Om jag ska hamna den på torch. Man kan fuska lite och ta bort blocken så att det blir bara två block. Och då försöker den nämna sig. Det får vara så här till sidan. Skitsamma. Jag tror vi nöjer oss där idag. Om ni har några tips på vad vi kan behöva ha här inne. Får ni jättegärna kommentera som vanligt. Jag gillar när ni lämnar en kommentar och ger oss tips. Och hjälper oss att bli bättre på Minecraft. Tack så jättemycket för att ni kollade. Tumma jättegärna upp, prenumerera, kommentera så hörs vi i nästa video. Hej då! Hej då!